Don't tell me you're sorry cause you're not. Baby, when I know you. Ja, men det första jag tänker när jag tänker om Julia, jag vet inte varför, men jag tänker en blond. En blond söt tjej med blå ögon. Jag vet inte varför. Det kanske är för att det är de versioner man sett på film och tv och så. Maybe I forgot to think about you every day. Jag tror inte att jag hade varit i närheten av den jag är idag om det inte hade varit för just min bakgrund. A love has spread its wings and flown away. Mina föräldrar var politiskt aktiva mot regimen i Iran. Så vi fick fly till Irak. Och när vi väl bodde där så bröt Gulfkriget ut. Och för att skydda mig så lämnade mina föräldrar bort mig. Så när jag hamnade i tonåren så blev det lite svårt för min fostermamma och mig att mötas. Efter lite om och men så bestämde vi att jag behövde ett miljöombyte. Och då flyttade jag till ett tjejboende. Det var ungefär där. Det var nog mitt livs största och viktigaste vändpunkt. För det var då jag verkligen fick börja satsa på mig. Och jag har tre stora kärlekar här i livet. Och det är dans, sång och teater. Nu vill jag bara gå in. Det ska gå bra. Finns inget annat. Det ska gå bra. Hej. Hey. Jag skulle vilja börja med teaterbiten. Okej. Okay. Mm. Är det okej? Okay? Ja. Du ska få ett yttre motstånd. Vi har Peter som kommer att gå bakom dig här nu. Du viskar den till Benke. Som att det är lite hemligt. Varför får jag älska dig? Du är helt och hållet min. Glöm inte Peter. Du är helt och hållet min. Hur kan vår kärle vara förbjuden? Kan inte jag vara fel? Tack. Jättebra. Vad ska du sjunga? Look at me now. I got lies in me head, so let me tell you. Tack ska du ha. Jätteroligt att höra. Sångmässigt så märks att du har sjungit och att du kan din röst ganska bra. Styrka på höjden och uthållighet kanske du bör jobba lite grann med. Men jag tycker att du kan vara vår Julia. Ja, jättebra jobbat tycker jag också. Jag tycker du har den här självklarheten på scenen som vi pratar om. Mm. Som vi letar efter. Och dans... Framförallt ska jag lyfta fram det. Jag tycker du gjorde jättebra jobb och var en av dem som gjorde det absolut bäst idag. Toppen där. Och sen så har du skrivit här att du älskar att svettas. Du är definitivt vår Julia. Ja, jag skrev också det här nämligen att du älskar att stå där. Och det är A och O för alla artister. Älskar man inte att stå där så får man stå någon annanstans. Men du kan absolut vara våran Julia. Ja, det ska du. Ja. Du kan gå ut och älska och stå där ute.